Sveriges försvarsförmåga debatterades flitigt på rikskonferensen Folk och Försvar i veckan. Jag säger välkommen till överstelöjtnant Erik Liljestål vid försvarsstaben. Välkommen hit. Tack så mycket. Kan Sverige försvara sig vid ett eventuellt anfall? Oh, Jesus. Det är ju så att alla bedömare är ju helt eniga om att det inte finns något militärt hot mot Sverige. Och jag kan väl säga att vi är beredda på det. Okej. Men om det nu teoretiskt, hypotetiskt, det osannolika ändå skulle hända, skulle vi då klara ett anfall? Nej. Det finns inte en möjlighet. Mitt bästa råd om ryssen kommer, det är att fort som fan ta sig till Norge. Till Norge? Ja, det är i alla fall vad vi i försvarsstaben tänker göra. Vi har en stående bokning på Scandic Hotel i Oslo, 20 rum. Försvarsstaben har en stående bokning på Scandic Hotel? Ja, jag vet att det låter lite märkligt, men försvaret har gjort stora nedskärningar i sin budget, så att det fick bli Scandic. Har det svenska försvaret ingen som helst beredskap inför en rysk invasion? Jo, det har vi absolut. Vi har börjat införa en ny uniformsdetalj, den här. Miga bisuleri kapuji. Och vad betyder det? Det är då ryska och betyder vi kapitulerar villkorslöst. Okej. Okay. Jena amazexi. Och vad betyder det? Jag är inte homosexuell. Nej, det... Hur ställer du då till förslaget som att vi eventuellt ska samarbeta med Finland? Det kom lite kiss. Det lär ju inte förbättra kommunikationen inom det militära, det kan jag ju säga. Du menar med finska språket? Ja, macka häcki pekki rakataka macka hacka. Men ni kan väl prata engelska med mina huvuddelar? Ja, jag hör inte skillnad. Jag hör inte skillnad. Shoot everybody, blot the map. Var det finska eller engelska? Jag vet inte. Finns det något som helst hopp för det svenska försvaret då? Ja, vi får ju inte glömma att när ryssarna väl har invaderat Sverige, då är det ju de som kommer att sköta försvaret av Sveriges gränser. Och det känns ju väldigt tryggt. Tack för att du kom hit. Tack.